Sjukvården rymmer ju hela livet. Den rymmer de här lyckoögonblicken. Men det rymmer också sorgen. På Svenska kyrkans hospice i Göteborg på Hisingen så tog jag avsked av min pappa. Han hade varit sjuk ganska länge. Det fanns ingenting kvar som läkarna kunde göra längre. Men i allt det här svåra så gav man honom en fin sista tid. Han fick dö i värdighet och i omsorg. Jag minns den sista dagen väldigt väl. Vi rullade ut hans säng under en stor kastanj på gården som precis hade slagit ut. Det var en vacker majdag. Där satt vi. Där tog vi farväl. Så kan den svenska sjukvården också se ut. I sjukvården så ryms livets början och livets slut. Och mycket av det största som sker däremellan. Vi är ju människor. Och vi behöver varandra. Sällan blir det så tydligt som i sjukvården. Vi kommer till livet nakna och hjälplösa. Och vi måste helt enkelt lita på att människor runt omkring oss tar hand om oss. Ofta lämnar vi livet på samma sätt.